Prendete l'Africa. Ero ferito. Ho detto bro. Se stai comandando, ferito. Ero. Adelera. E va porca. Jag broke ass nigga. Jag har flashat. Nej, jag ser det. Jag tänkte att jag skulle kika. Shit, men du, alltså bygger du vägg. Shit, alltså bygger du vägg. Nej, jag har inte mer material nu. Oh my god, bro. Ja, jag vet kokur. What? Du bouncer. Du bouncer counter. Oh my god. Fuck. Jag kommer döda dig. Nice var det. Nej! Kan du bli mitt? Det var nice. Du drog sig igen med. Sorry. Det här gör du bra. Går Mario. Det här gör du bra. Jai, jag ville bara snappa oss. Nej, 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 nej. Det är långt stopp.